det som jeg også har tatt som i kveld, det viktigste som vi kunne heve vi åkken inn i her heste, og ikke bare heste, men alt og tog som vi gjør det, det Guds år. Yes, her kom det. Guds år, og det det som alt mer at for å ta seg om i kveld, og innfyr jeg til heste og sommer, eller ikke sommer, og i sommer tar jeg bi og sånt, innfyr jeg til heste, så har vi bare følt at av en sånn langsål etter morgen av Guds år. Jeg har vel lyse forskjellig, og imenska kanninger har viset at skikvande folk til å lese minne og minne i Guds år. Og det som jeg får i bors ur tog, da jeg hører at folk leser minne og minne i Guds år, til det at så akkurat relasjon vi god minne og minne stersk. Tog at det bæra, ikke bæra, men den største personen akkurat relasjon, det vi god, det jøkken Guds år. Det jøkken Guds år at god oppenberer seg. Det jøkken Guds år at han viser hvor han Det jøkken Guds år som vi suttet för att vi lyfter vid det här var ju honom. Till jöknen Guds år att vi kunde läsa om Guds kärlega för Jakob. Till jöknen Guds år här som vi suttar att vi har bruk för honom. Och i ötlån lussens vidskiften. Vi kunde hitta ett naturen nu och suttar. Wow, hon är ordentligt flott. Och fjöttlene, solen, fjörarna nu om kvällarna. Det hade vi ordentligt stilt. Vi suttar. Wow, Guds skapare värsk. Det är fantastiskt. Men vi suttar inte förrän vi läser Guds år, hvordan nekva han elskar okkon, hvordan nekva han vil hava samfella vi okkon, hvordan nekva han vil at vi skulle lära känna han än bättre. Och tog är det så omrande att vi tåsa om Guds år. Ja, Guds år säger att skickven kommer av tog som prätika av er. Och hvis vi inte prätika att Guds år är viktigt, ja men så kanske inte vi får ett skick för dig. Och tog är det så omrande att vi litar fram Guds år och till det som i attelmer att tåsa om i kvöld. Tugos år ikke som ånder livande år. Du kan åpne øyne hver bok, og du leser bøkstavere tekst, og det funnet til at du har informasjon om et eller annet som nå øyne for kan stande her. Men Guds år, da du leser det, så stender det at det har kraft, at det har liv, at det kan brøyde dere, at det kan mynde dere, at det gjør noe vi dere. Och då är det så omrörande att vi täcker Guds år till oss. Fram till år 1600, hvis vi hittar och sänder ut från det sövliga perspektivet, 1600 till omlöjt 700 år, så gör ni. Ta värda pura självklart att Guds år, det var något som öll, det är alla, inte öll, men det är flest och tog oss om att vara det som Gud har givit till folket, det som Gud har uppenbara till människorna. Det var inte sett så det var några spurningar, vet jag. Det var inte så öllande något kritiskt vidgörst på att han måtte att det som passar och välja det som ständer här och så framvägs. Men från år 1600 så kommer vi in i det som söverfröingar kallar synder till upplysning Gartujen. Och hon var från omlag 1600 till 1605 i Frankrike och tar i franska revolutionen börjar och ganska ångstans in i 1800-talet. Allt annat på kvart och ärst i Europa. Men omlag här låg. Och i upplysning Gartujen tar börjar och folk att sätta några spornartecken och några kritiskt vidgöra Guds år. Det vill säga att de börjar att behandla Guds år som det bara är en vanlig bok som man tolkar som alla är där vanliga böcker. Det vill säga att man får in och säga, ja men hallå, vad är det? Hur ständer de omkring Jesus? Och där ständer de han att han gick runt och bär för sjukon och det blev frusk. Hallå, vad är det? Lät honom lycka slåa förnuftet till här. Bara, nej, nej, vad är det? Hvis jag prövar det här en ganska vanlig person, nej men... Nej, nej, det här rickar inte. Det här rickar inte. Det här kan inte börja till. Vi har lacknar och vysind. Nej, nej, det här börjar inte till. Så det här börjar och knappt. Allt det här som behöver vi ta. Iven naturliga, vi under tecken. Börjar man att så iva om. Och så tar vi komma fram till... Börja nu. Tänder jag till. Det här hjälper. Tecknen. Fram till 1844 till 1946. Ta läsa... Ta era livra med oss som heter Rudolf
Bostman. Han var en kjentor, godfrøyngor, en torskare som var spesialister i Nya Testamentet. Det som han kjent for, til en lærer som er av mytologiseringen. Og av mytologiseringen, det var til at han får inn enda mer og vidgjørte Guds år kritiskt. Han säger således när ett känt citat som han har sagt till er heter här. Han säger att det är ogörligt att nöjda elljus, alltså elektricitet, ström, allt att tråläsa och göra norslo av nutgör lakna och skorfröljen uppdäringen och samståndes kikva och på ta nödja testamentaliga höjmen vid anton och underverskon. Det som han för in och gör det här till att han tror att Jesus levde och han Jesus har varit till och allt detta forskjelliga. Men han tror bara inte glöms att Jesus han kunde inte skänka vatten. Det som står här är att det är bara myta. Det att Jesus gör det frusk sjuk, måste jag sagt. Men att han gör det sjuk, folk frusk, det passar inte, det kunde han inte. Det att han gör det 5 bröd och 2 fiskar till att mätta 5000 folk, det blir slags inte till. Ta vi det här var att läsa här i videorna så dör åkara förnuftet och sådja att det ber inte tid. Det var inte deprimerande, det var inte. Men det är att syns att tog jag rätt någon och tog jag andan någon som kom in och ut till vittjerna av Guds år och hur man ser Guds år. Och det är arvoren, han är öljan och ösning och idé att folk behandlar Guds år. Ja men det är bara bokstäver, det är tomor, det är bäst till. Om det inte blir till att gänga av vatten och idé så kunde det helt inte bli till att Jesus ta oss vidare. Det är sådana här argument. Och så är det kött och just nu. Vi är i en parter av sådana omkvarv. Vi börjar knappt. Är det nu sådana som du säger kanske. Kan det vara att det här var rätt och i sådana sök och så vidare så vidare. Men tack och lov. Det är inte rätt. Jag tar sig inte emot det vissint att han ökar någon. Jag tar sig god för det att vi har goda lackar. Vi har goda hål som kan brukas till allt tökning och att de möjliga. Jeg tar ikke gode for det, men det behøves ikke at mød prekva at Gud ikke kan gjøre under. Guds år er stadig livende i det, og Guds år er stadig viske, og det trykker vi at det er nekv inni her som kunne gjøre personlige vittnesbord om at Gud har gjort akkurat og i akkurat løyve. Og det fleste av dere hadde ikke vært i kveld om det ikke var det at Gud har gjort akkurat. Så vi må ansätta och konsolvon att det kommer till den här hoppåren och verkligen färre in i år och sådja. Ja, men kvart säger Guds år om sig själva. Och i Öre Matteus kapitel 3 och vers 16 och 16 här ständas sådär att all skriften är inblåst av gode och är nyttlig till lärdom, till samföring, till rättlöjning, till uppfostran och rättvise så Guds människa, alltså E och to, kan vara fullkomme först för att göra allt gott verk. Att all skriften, allt det som är skriva hebont, är inblåst av gode. Akra heter här verset, tar jag Timoteus säger det till all skriften, tar vi den också till gamla testamentet, utan han säger det, tar var inte Nya Testamentet skriva. Så han visade till det gamla. Men allt det som kom i attarna till stadväck Guds år. Och här vi är det all skriften och hon är inblåst av gode. Hon är Guds livsanda. Och detta är året inblåst till det samma året som gode brukte. Eller som god brukte som ständer i första Mosebok 2. Det ständer att God blåste livsanda in i Adam. Att God blåste sitt liv i han. Och på samma måte så blåser han sitt liv in i detta här året hebont. Då är det så öliga viktigt att vi ger oss känd vid detta året. Att vi brukar tog i sin åren. Vi tar Google och Wikipedia och allt det här. Och det visar sig att det är lättare och lättare att finna information i det. Men när vi säger informationen är det bara sån ivflad information. Du ska bara lycka kött vid också om Google, Wikipedia, så var det där. Så du kanske glömt det efter.
Så det må ikke bli så løs når vi Guds år, at vi bare bruker, vi googler bare synder i Guds år, men Guds år, man visste henne, blir en pastor av oss. Det må steppe inn og være en grund i åkere livet. Og tog er det jeg har det første punktet i kveld om hvor vi har bruk for Guds år, jo til tog at vi har bruk for at det er et fundament i åkere livet. Vi har bruk for at det er et fundament. Jeg er akkurat jo konan det är en spännande tog här vid det feria bitcha och akra nu så är det tog i fasen här som tar har lagt fundamentet för husen det var en skraning och nä gräs mold och allt möjligt arin men så maskiner gräva ut och tar av fält gröt och tar av slatta och trampa så att det ska vara tryggt och starkt så där så att ta i huset kan stanna där så är det här inte som man säger så blastish som kotteltaj och syndra vinder kommer eller något utan grunden är stärk det vill säga att det klarar att stanna och i ötlån väckre och så framvägs och på samma måte så har vi ett bruk för en grund till åkara liv. En grund som helter ta i hon kommer under trust ta i hon kommer under ta där vi så iva om i mest tänk ta att komma trobelagar att la kvätan ska vara så här har vi bruk för en grund och i akara löve som helter allt och en den kändaste prätikan som Jesus helt för sin lärjungarna hon är att fjalla prätikan hon Jesus hejer såna tal lärsvänner och här simpelt en jökan och jöknon bära vi tajmon och öliga grundläggande ting att det kommer om till kristna och trunna hur de skulle leva, hur de skulle uppföra sig hur de skulle vara salt, hur de skulle vara ljus hur de skulle bya och så framvägs hur de skulle förhålla sig till imensk vidskifter och så vidare. Och det som är nog så ahåverst till att han ändrar alla dessa här prätikerna vi gör när vi orkar kända sövor som vi känner väl från söndagsskolan. Och det är om mannen, eller männen är som byggt ett hus, här andra byggt av klätte och hin byggt av... Gott till det vi i kväll skulle bara veta. Och där läser vi om här i Matteus 24 till 22. Det är det sista som Jesus säger för att lägga som att täcka en nyaste och ut från ödlund som han har lärt dessa här männer om. Här ständer sådär snar. För tann som tog höjror hese i år mynne och ger efter tömmen. Alltså höjror ödlund i åren som Jesus har lärt och undervist. Och ger efter tömmen. Ver lukor vidjon manne och byggt i huset av hettlopp. Grovregnet kom, einar vuxo, og vindane blåsto, og rakto heita hus. Men det fall ikkje, tog det var grunda av hettlo. Men kvart han, og i høyrer hess i år møyne, og gjer ikkje ettertøymon, vil lukur dara, og bygde huset av sande. Grovregnet kom, einar vuxo, og vindane blåsto, og rakto heita hus, og det fall, og fall hess var størst. Her sjukkja vi tver søver, eller tver søger av som søver kan man säga. Til två menn tar bare bygget et hus, tar gjerra akkurat det samme, men månen det som under husen. Og tar vi utsette for skjema som om ytre omstøven, og så fremvis, og andre huset kopper, og hit være standande. Og lykselen og øtlenesene her, til det at man høyrer hese ormyne och ger ett tag. Det var det huset som blev standande tog det var grunda hettlån. Hin, han hörde de som åren, som undervisningarna, som rejne, men han, vi kommande gör det inte ett tag. Det vill säga, vi kunde östna vid här i kvöld, vi kunde höra akkurat det samma, vi kunde lukka som vera och som stövå, men spurningen är gestu efter tog som Jesus har sagt etla gestu icke. Och det här kommer av ramonren om tog vi är standande etla icke. Rävliga frialig. Nej, så tog är det så otroliga områdande att vi tar ut icke bara höra Guds år men att vi ösne gera efter tog som vi tar höra.
ta er det vi bytja og en styrka og en goa grund at bytja okkar liv. Til vi har en motståndman som virkelig er vil drepa og ledja og stjæla. Og han vil komme vi all oppån. Hvis du har blivit en kristen, ok, takk han ikke gjør snakk, men han vil røyne og gjøre livet sørst for det. Og tog er det så omrande at vi bytja rett og at vi bytja av rett fundament. Det var nummer 8. Er det vi? Godt. Så fer vi til nummer 2. Vi tar bruk for Guds åre for at verja okkon imot synd. Frostingar kunde alltid komma av okkon, men det att man blev frostauer, det är mest inte detsamma som att man syndar. Jesus, han blev frostauer och i ödlån ständigt där, men han klarade att stanna emot syndene. Och då kan han ösne hjälpa okkon att stanna emot syndene. Och han sa det största hjälp till okkon till att han vill giva okkon Guds år kvosse vi skulle och lärst okkon kvosse vi skulle behalda okkon till sin. Kong David, han var inte näka perfekt med år. Han har ju synd i sin liv. Men i Salma 119 så säger han sådär att jag går med år tutt och hjärtan hon fyra att jag ska inte synda med det här. Jag går med år tutt för att det inte ska synda i mötet här. Guds år minner och hon av kvart är rätt och kvart är skoft. Kvart är gott för Jakob och kvart är ringt för Jakob. Och att det här så är det så omrande att vi ger det här. Till Guds år säger ösne att vi skulle renna undan synd. Sommarstannes och Bibeln i hela tiden tar sig nek om nöje. Och nöje märker ju till att vi får näka från gode som vi inte har uppebåret. Att ta och vi synda så är, och vi ber om fyrtjöving så är god nöje sådär att han fyrtjöver oss. Men vi kan inte bruka nöjena till en omkyllning för att synda. Vi säger, men hallå, jag synda bara, jag är god fyrtjöver, jag lukar väl. Det är inte sådär att han vill att vi skulle bruka det. Till Paulus tosar akra om detta här punkt. Och i Romar Brownen. Och han säger så lösnär. Kvärt skulle vi ta sia. Skulle vi hålla fram i syndene. För att nagen kan vara test större. Minne än så. Och minne. Det ständer året minne än så. I Bibeln. Och säljer till Nya Testamentet. I det griska texten. Så är det ett år här man är. Så bestämt och evrigör att man är lojka vid att, som man säger, säga något som man inte ska säga. Alltså, han röjner vid det stärskaste som man kan understryka. Men igen så, detta modet ångande att göra. Det är akkurat som det som ligger ut. Men igen så, och på spårningen om att vi skulle hålla fram och synderna för att nöjen kan vara större. Han säger, vi som ju är dig från synderna, kvosse skulle vi än leva i henne. Att jag vill säga, vi kunde inte ta vid att ha värre syndare, vi blir frälst. Så kunde vi inte bara vi att värre och i synderna. God till vi frälst och god till vi rönts och fräst ner. Så vi skulle hålla oss väck. Och bo ibland hos oss om att vi skulle flytta från synderna. Men att det här, vi har en motståndman. Han är äckliga snilltor och han vill hjälpa. Han vill inte hjälpa oss utan han vill lumpa oss till av synda. Och vi först. Så utsätter vi dock själva för onöjda fröstingar av imenskons lä. Och säger kanske att ja men, jag är färre vid min och vid någon här point. Jag är störst nog. Jag klarar jag stannar mot dig. Jag har kontroll av omstånden. Och så gånger jag en tog och då blir vi av det samma vid någon. Ja men då säger jag, nej, jag har checkat. Du kommer lika som nära patient. Nej, men nej, du har kontroll. Jag har checkat oss ner. Jag syns inte. Och så knappliga vi tog in det. Då blir vi av er och ges ner. Så vi tog in så knappliga så började du bara låra. Då blir du blind av omstånden. Då blir du blind av att hinna göra att alla tog in. Och är du varst av så kan du bli drygen vi en oj här. Och jag ska visa dig om kvart är många vi tar och säger till er. Till de sänder skräck och låter video här på en liten minut.
och bara för att lösa för att det måste vi ta det kämmet lite här. Så hvis vi kunde dämpa ljusen och lösningar och Daniel, du är klar att köra det upp här. Ja. Du har gatt oss på det, Gaston. Tyn du köra det bara hin i maten så det vänder upp och ner. Ja, bära gicka. Annika? Ja. Vad ska man göra? Bära gicka. Ja, bära gicka, ja. Ja. Ja, då tror jag att bära gicka. Bära gicka. Ja. Anna. Ikke dette etter, Annika. Ja, legg etter, Annika. Ja, legg det bare her, skjønns meg. Hva skal man bære gjøre? Bære gikka. Ja, bære gikka. Ja, ikke dette etter. Annika, legg etter, legg etter. Mamma, mamma. Nå, ikke Annika. Ikke mamma, Annika. Etter. Ikke? To øyne hese. Bøyd i aftur ut i turru tekstna. Hei, det viser nok så vel til som Rundja forklarer at ugesnir, til som var sint i ugesnir, til våre ødelese bombene. Og vi, og little Annika her på en tonlugga som hun finner jeg vite, varst du vet? Halte ikke takk han akkurat mer, men nei, hun sier, nei, bare kikka, bare kikka, jeg gjør jo ikke vi sintene, jeg bare hittje, jeg gjør jo ikke, akkurat som man utsetts for frøstingene. Og så ganger hun rundt, og akkurat som vi spiller etter, jeg tenker tog, og hun er jo sammen, hun melder rundt om etter her, og så knapt, ja, er hun lykka vi har takket her, men å bo igjen nå, mamma, her sier hun, nei, nei, legger, å ja, nemlig, bare kikka, jeg skal ikke gjøre noe. Og så gonger jeg sintre og tog jeg treet, og så man uges ned, og så knapper jeg, ah, så blir det ikke til å kikke, men namme, man er jo glemt det, man er blevet så tidsen av omstøvnen, og så armer jeg det, og så glemmer man, nei, jeg sint deg. Og så, ok, atter til den torre keksene. Men vi først er den torre keksen, og det som kanskje visker og synder torst for hømsens egen, det er så rævlig nek bedre enn en stått her som man fyr i ved grønnsene, og man synder. Han tar seg om Moses, han vil til heldur loja illt enn det var stått av njøding av synd. Han vil til heldur loja illt enn det var stått av njøding av synd. Ja, synden, hun hever nekka, som man sier, ordentliga, ont i sig. Hon tar glidrar, tar sig tillträckande ut, men tar byter att armen var där och så bang, är man sörar och man sörter, man har mist frumåget, man är skuffad och innan sig själv, man visste bättre egentligen. Men det är det här som kan hända, ta i vid blå vi, att cirkulera och testa något som grönsnar alla tyna. Så är inte vårt av, så pang, så är det omstövningar som har rejat här. Och det är två långor som har rejat av omstövningen. Då är det så offentliga viktigt att vi åter här komma till kvart är det som Guds år säger. Då att en liggning som är fortalt hundra färger, hon blir alltid till en sannolika. Det blir alltid en liggning. Om en liggning är fortalt hundra färger, hon kan alltid bli till en sannolika. Så tog jag, men Guds år kommer alltid att vara sannolikt. Guds år kommer alltid att kunna ge oss år in i stövna. Amen. Och tog jag värre så är det näkv som halter att Bibeln till bara en bok som är full av regler och lån om hur sig ovanstrande liv i öra vara. Att det ganska synd är ivdriv hur sig ovanstrande liv i öra. Men att det är bara på ögonen, du måste inte, du måste inte, du måste inte. Men problemet är bara att det är så nekt att jag känner inte rithövenden som har skrivit hans här åren. Så rithövenden, mävren som ständer attanför hans här åren, han har skrivit det att han vill och hon allt det bästa.
Hesi her forboine, hetta er sum vísur kvat sum ikki er gott fyri okkum, tí er ein kærleiks handling frá Gode til okkara. Fyri at kunna avsløra kvat mótstøð maurin røynur at fá okkum. Við søkja hesin heimrin í dag, kussu miskur hann er. Kussu nekk djupt og synd hann er, og kussu nekk hann er brúk fyri. Hattu nekk flóru folk fylkus orð, ikki bara harst och inte just men harst och just efter dig så har ju världen sett så näck bättre ut. Toi är det så viktigt att vi håller oss till Guds år fyra att välja oss. Är det vi? Amen. Så Guds år väljer oss emot synd. Och det tredje. Vi har brug for Guds åre for å få et skikt til å brøyte omstøver. Det er det som jeg elsker ved Guds åre. At Guds åre til å gjøre oss skikt, at det gjør oss vøn. Til Gud er en vønner enn er god. Gud er god som vil gjøre oss en fremtid. Han sier at han er i Jeremia 22, sier han til at jeg vet hva jeg har hoved i tikkum. Jeg har friere atlaner, og ikke vannlokke atlaner, og jeg skal gjøre det kunne fremtid og bøn. Hette det som Gud vil gjøre oss. Og hvordan videre vi det? Jo, tog det stender i hans her året. Amen, det er fantastisk. Omstående er ikke kanskje perfekt ut i det, men jeg vet Gud hever gjøre atlaner for mitt liv. Gud vil at det skal etnas kjemmer. Gud vil at det skal gengast vel. Han har sagt at det skal være lagt alltid, men han har sagt at han skal være vi. Og så tog Guds år gjør dere en trygg til å brøyte omstøver. I at jeg takket dere en attor til gamle testamentet og profeten Elisa. Hvordan jeg har hørt om profeten Elisa? Yes. Her er noe. Det er godt. Elisa, det var han som tog etter Elias. Elias, han fører opp vid eldvognen. Jesus, eller god, hvor han er, han tog han hjem. Han har øynet hjem om tvøy med personen og bubene som omgang til døy. En og hver hin. Og han ble tidsen, og etter han så stod Elisa. Og i første årsaker, og i Ære Kongabok 6, her leser vi om akkurat Elisa og en hending her på en. Her stender at Aramera herren var av ved til Samaria for å omringa Samaria. Og tar komme til en del, og tar var akkurat som tar var en her følgstav, som tar var en her fettlo. Hvis den herren, han var virkelig i ivetel, og han ville komme og lukke som, ja, simpelthen å ledge Samaria. Og Elisa stendt så her på en, og vi er noen lærersvøyne. Og hvis den lærersvøyne, han er rastløs lin. Og Elisa sier så vid Herren, Herre, åpna egene til honom så at han ser. Og det var ikke det at han ikke sa at han sa, han var ikke blindur, men så han sa inn i andre verden, så at han sa hver verden var vitt om honom og hver var imot dem. Og her stendet så det snart, her stod at alle delen var i loa vid eldsvåknen som var här på en. Den andalige herren som har vitt om honom. Och tar blinda, ständigt tar blinda av den här herren och tar förden till Samaria. Och så öppnar han en i attro och tar fängan. Och så spyr kongen i Samaria, kvar skulle vi göra vitt om? Skulle vi bara göra ävitt av herren och släppa åken ävända fortjändan? Han säger, Elisa, nej, borra i fyrdom och gev dem och mät. Ja, det här var onda att göra. Men det här var alltså bojen som Elisa gav till honom. Och så gånger en tog, tar jag finna till, och stått att han, så nu kommer vi in i sammanhängen här på en, till det att Samis, när Sami aramerar herren som Samaria har möjlighet att bara rota av vännen, kommer och härstekar Samaria. Tar simpelthen av byrja bojen, så det är när folk först släpper in eller ut. Och ta blöda sjövande ett problem till att taktikken väljade som att man skulle svölta den här bojen. Så folk simpelthen skulle dodja av hungre. Och så kommer vi in och sövna här på en. Det stämmer sådär när jag är i Kongabok 6, 45. Det stämmer sådär när näka efter detta. Alltså efter att
tar hade funnit malt och i herren och så vi hade äta. Så sen så där så sauna i Ben Hadad kongor i Aram atlan hersun och för och kringsätte Samaria. Medan tar Hild och Samaria kringsätt var sluk hungersnä i bynon att esels hött till ändan kostar i fors seklar av silvore och fjordingren av kapp av duoskadne fem seklar av silvore. Det kunde huxa, det kunde desperat höjtna i Jesus bynon. Det som man kunde köpa, det var att du kunde välja i mittlen esel hött eller duolost. Det var det som de hade att leva av. Så det var en enorm desperation i Jesus bynon. Och då sa jag till point forsäklar för esel hött, forsäklar ska jag säga, rattlarna gick pengar. Och fem seklar för jag synder av dolost. Alltså förstittlar. Och för hur bra att betala och köpa allt det här. Så här var jag totalt desperation. Och det var en sån desperation att här var tvär mammor. Det var åtta kvar sin son. Och där hade de inte ätit efter. Och så kom han där och blev samlade om varst och kvart. Vid färra. Vi skulle dräpa sina tjocken och vi skulle koka där och äta där. Den ena mamman gjorde det här vid sin son. Men hin mamman ville inte göra det. Hon fortsatte till kongen i Samaria och fortalte det här. Och kongen blev vår svärkor. Och säger, kvar är Elisa. Jag vet högt och lugga som möjligen att täcka den här herren av döden. Men nu är vi i kris och hur kvart detta förr till. Och kongen sänder en man efter Elisa. Och Elisa är utanför er ångstans härbont. Och han får så vite att hans ner Marin är av efter honom och han ska köra av igen. Och han läser sig inne och tar diskutera så lika som attra fram ögner utanför honom. Elisa är innanför honom. Så kommer vi till er kongabok kapitel 6 och vers 8 och 2. Så säger Elisa, vi är den här mannen som kommer efter honom. Men Elisa säger, höjre år herrans. Så säger Herren, om hesa tugina och i morgon ska han säga av fynomjöle för oss för en sekel och tvär säger av bytje för en sekel i postre Samaria. Ta tog hos Marin, hisne Marin som skulle komma efter Elisa. Och stiga i kongen vid hansöjne till åra och svära godsmann. Om så Herren gör det lukor av himmelen kunde slukt inte bort till. Han säger, du ska få det att sucha. Alltså Elisa säger han, du ska få det att sucha det vid den egna egen, men inte få att äta av dig. Kvart är det som Elisa säger här? Han säger så här, höjre år herrans. Höjre det som Gud säger. Och kvart är det som Gud säger här på? Jo, han säger att det ska inte, att eselhöd ska inte längre kosta furs seklar och fjöringen av kapp av duoskatten, inte fem seklar. Han tar sig släck om det här. Nej, han säger i morgon, om hesa tunn i morgon, ska han säga att fynomjöle fås för en sekel och tvär säger av bytje och ett annat slag av mjöle för en sekel och i postre och i Samaria. Förstittla där, tar stand det här. Herren är rundan om dig. Allt är fullständiga kaos och desperation och så kommer Elisa vid en sån här år. Och reaktionen till honom till er vite intellekte. Han säger sådana här. Om så Herren gör det lukor av himmelen kunde slukt inte bara till. Och Elisa säger igen. Du kommer uppleva det men du ska inte få att äta av det. Och kvart är det som händer att han har sig sövna här på? Jo, till det är att här är det fyra spedalske män som sitter utanför Porstre och i Samaria. Och tar man var spedalskor så var du kortare ut ur tillhållande. Du var kortare ur samfällande. Du har smitto och du var det som man kallar rituellt röjner. Du kunde inte vara samman vid örenfolk. Och tar man var spedalskor här som dövon, då var du deja dömd. Så tar det då ångavön, tar såg det här utanför och tar såg desperathöjterna som vi är och kunde förnämma allt det här. Tar såg herren, han var här i det och här i bojarmuren
og heter stövan som vi drar i. Så tar diskutera synd det vissa självan. Vad skulle vi göra? Skulle vi vara här? Här vid David är vi skulle dodja. Eller skulle vi kanske ta chansen och färra ivet till arameerna och kanske få vi en egen livlinje eller också så var det här bort. Tar också så, varst du på att vi tar inte att häpa vid färra. Och så ständer det. Så färre ser männen ner till gång. Og medan tar fædel gongo, så stendet det, så leter Herren ljau koma, ans og staurur herur, og ljau av hestar og vagnum, og lukka som, og det rister, stegin rister, og arameerne, og tar a levo, tar oppliva heter her, og tar hoksa, nu koma en staurur herur etter okkon, og hva gjedar, tar flutja, tar renna ur tillhalten och chatheimon och där ständer en ta att ta Jesus bedatsk männer komo ta sådär hur Jesus männer var färre alla desperatoid att ha att ha en ta runt undan hästen att ta för en av hästen så hästen var ett så här är vi en öle desperatoid jag var ju skulle stå i Josh men är den ni inte show där en häst ta kan det gå så ju se alltså är gå ju valt affär vi hästen men där ständer för att låta hästarna bli efter och ronjas det och tar komma så unget er tillhalde och tar sucha ja men här är allt det som vi då har bruk för här är mat och överflöd här är allt det och tar också hit är det för gott la bära vara till okon så vit må för attor och fortälja Samaria vad det hänt. Ta vi färra så attor och fortälja. Men kongren han vill inte tryckva då. Han säger heter han fädla. Ta vill jag föra honom i offer. Ta vill jag göra fädla. Det är bara ett trix från Aramera konchno. Men ta kända så när jag sände män av steg. Och då vill jag säga amen. Det här var halvt och sövn. Det här passar. Här var det inte. Ta kommer så attor och fortälja. Och allt folk ränner ut och drönar. Lugas med av steg. Nu är äntliga med attor och allt detta fortälja. Så kommer vi till Sötnu Kongabog 16-16. Det stände så löst när Fölkje för ta ut och ramte tillhalt Aramera. Och ta fäkt och ta text och säga av funom mjöle för en sekel och tvär säger av bytje finkost för en sekel efter året herrans. Kongren har sett hövdsmannen och styr han vid håndsynne att ansa efter porsenon, men fältet trackar han under i porsenon så han döje som godsmären har sagt. Som han har sagt, ta färna och kongren kom till hans ära. Vad var det som hände i Hebont? Jo, Herren han talade ett år till Elisa. Han talade ett Guds år och säger: det här är det som kommer att hända. Och det ser det fullkomliga och omövligt ut. Men i morgon. Hesa tygna i morgon. Ta för det bara till. Tog att Herren hejer tala så ett år. Han valde att reagera vid. Nej, det här blir till. Det här blir till. Det här kommer alls att hända. Lönevärt här. Han upplevde det, men han blev trampad och nyer i parsen och dog. Kvart är det jag vill säga vid oss ner. Jo, det är så områdande att vi kommer till Guds år. Och vi får att sucha kvart Guds år säger, kvart Guds lyfter säger in och i åkra stövr. Det som är domt i öliga väl vid oss ner fyra månader och hebbån till det att det handlar om. Hvis du gangar 1 million vid 0, så var det 0. Men hvis du gangar 1 million vid 8, så var det 1 million. Tar Joko ett troar steg. Och Herren brukte det. Tar det inte alls för att ta var en lir och gås attnan för att fruja Samaria. Men vi tar att ta Gjördo när jag lojde. Så brukte jag Herren det. Och det har totalt förvandlat i så här omstövningar. Och det är det samma. Hvis vi bara suttar Guds år och inte gör det efter dig, ja, men så kan Gud inte göra det. 1 million gånger 0. Men hvis vi täcker Guds år, fyrtar det er, och vi gör det, så kan Gud
ganga dem ena miljon. Og da blir nemlig, jeg sier ikke at du fart blir millionær, men skil på enje. Altså bruka, så kan god gjøre nekka. Du tar to tekur, åt sti, du handlar på hans år, så kan han gjøre nekka. Så kan han viska. Det som är omövligt ut hur när stöv och idé det kan vara möjligt i morgon. Du godtalar sitt år till oss. Jag vet inte hur det är till oss. Jag har alltid ätit rättliga gott. Och i Efesos brevet 6 här tas av Paulus om några helt klär. Tui att vi standa och gör någon andalig en krutje. Och han nämner imisk vapen och imisk slä. Men det är bara ett alupsvatt som han nämner. Ett som man kan lägga som leba av fortsätta vid. Det är riktigt att tacka ett bälte kanske. Och tacka en som är svör. Och det kan vara riktigt att tacka en brinja. Det är ting som man värjer sig vid. Men svör det. Det kan stå leba av vid. Det kan stå svära att vi. Och det kan stå ögonen värja det vid. Det är tvär suje. Og Paulus nævner hette her svøret som årgods. Svør andans som årgods. At Guds år som et svør. Tar vi teka det, tar vi praktisera det, tar vi tala det ut, tar vi handla på det og uttrykk. Så det som et svør som vi kunne bare tala i noe omstøvende til. Og det skal trykk til, det høyre sammen. Som det inte har fattat det, så än så är det här som jag vill säga till det här att ger Guds år till en dagligen part av tunnel löve. Lät Guds år forma det och mynda det. Till det här kommer verkligen att hjälpa tär framalöj, till det här kommer att hjälpa östen tunnel omstövån och tömmen som är rundan om det. Här kommer att komma all upp, men Guds år är en värja, det är en kjölder, det är en svör, det är det som vi har bruk för det, och i ödlån lustens byrskiften. Nu mot ändan så hoxar jag bara, nu kommer hästen, så hoxar jag bara att och vi färra in och gör som man säger, så som man är det nästan som ett nytt år, gärns där en begär attor och allt det är forskjelliga. Så också är bara lika nämna tre ting, tre ra, nu tar du kommer in i det häst. Och det första har jag långt sagt, det är det här, ger en att häva Guds år, vi utan en gärns dig, bruka Guds år. Jag ska läsa flera kapitlar, hvis du inte klarar det här. Men läs och syntor, läs Nya testamentet, det som är lagt, läs evangelierna, läs om Jesus, om det livet som han levde, det som han gjorde. Nummer 2, ger det till högst och räfästing att komma och möta, att komma av väg, komma till söndagsmöten, att om du kan granka ära samtidigt och färd söndagsmöte, ger det till högst och räfästing. Så det är här och här som möten här som god östen kan tala till tog och mån. Det är här du möter till någon vinnån. Det är här du möter till den här familjen. Ger det till högst och räfästning att komma och möta och i allt häst. Och det sista till er här viner rundan om det som har varit goda avskanat. Som hjälper där till god istället för att dreja det från god. Och vi det är så ofärdliga viktigt. Det kan vara en stor vassignelse, men det kan också vara en som verkligen driver oss från god till. Så vi skulle få krav in i frälst där, så vi på den måten må, men lät det inte vara så löst där, att om tar driver oss från god till, lät det inte vara det här värst. Det må inte driver oss från god till. Så här, goda viner rundan om det, närmare tattar goda viner som verkligen förade när till gott.